och välkomna till det här avsnittet i projektet Leva bättre med CF. Just det här avsnittet ska handla om andningsgymnastik. Med mig här på länk från en studio i Örebro så finns Ulrika Dennersten som är CF-sjukgymnast. Hej! Hej! Andningsgymnastik är någonting som är självklart för de flesta med CF. Men när vi diskuterade i vår Facebookgrupp som ingick i det här projektet så insåg vi att det är rätt stor skillnad på hur vi gör vår andningsgymnastik. Och det är som vad vi inhalerar, hur vi inhalerar, sitter vi, ligger vi och så vidare. Men för att vårt uppdrag är att vi ska individualisera behandlingen och därför kan man använda väldigt många olika tekniker. Så att när man då diskuterar det så kan man tycka att man gör väldigt olika, vilket egentligen är rätt. Och jag tyckte egentligen mest att det var inspirerande att se att men det finns ju så många olika tekniker och det är väl lite det vi ska prata om här idag. Andningsgymnastik innefattar ju både inhalation och andningstekniker och lite olika redskap. Men om vi börjar då att tala om inhalationerna så syftar ju de till dels att fukta luftvägarna kanske och då även att inhalera slemlösande. Och de två vanligaste läkemedlen som alla ordineras, åtminstone till en början, är ju hypertont koksalt och pulmosym. Skulle du kunna förklara lite så här på vilket sätt de här två olika läkemedlen verkar, Ulrika? Många patienter är ju ordinerade att inhalera antingen via nebulisering, då alltså att man har en apparat, eller att man inhalerar via pulver eller via spray och spacer. Och de flesta patienter blir faktiskt ordinerade inhalationsterapi redan vid diagnos. Och det kan vara en anledning till det kan vara att man då vill få in liksom en fungerande rutin kring inhalation och andningsgymnastik. Sen då vad det gäller hypertont. Så hypertont är ju då om man inhalerar salt så drar salt till sig vätska och på det sättet då så blir så lossar det lättare från slemhinneväggen. Och det är väldigt många som har väldigt god effekt av det. Andra patienter kanske inte har så mycket problem med att slemmet inte lossar utan de behöver lösa på sitt sega slem och då kan man inhalera pulmosym, vilket är en slemlösande medicin. Det klipper själva DNA-kedjorna i slemmet. Så det är två olika preparat. Det ena är att man lossar på slemmet och det andra är att man löser på slemmet. Och i samband med detta då, om man är ordinerad till exempel hypertont som är lite retande för luftvägsslemhinnan så brukar man alltid först bli ordinerad att man börjar med att inhalera något bronkvidgande så att man liksom preparerar slemhinnan lite inför inhalationen av det hypertona. Ja, precis. Och som du nämner så finns det ju en del kan ju reagera på både pulmosym och hypertont koksalt. Och vi genomförde ju en liten enkät inom ramen för det här projektet. Och för att kolla lite sådär, vad brukar folk inhalera med cystisk fibros? Och då var det så att 47% inhalerade den här rekommenderade halten av hypertont koksalt. Alltså 67%, 6-7. 10 av 36, alltså 27%, inhalerade 3-5%, alltså lite svagare salthalt. 7 av 36 tålde då inte hypertont utan inhalerade så här vanligt isotont koksalt som ungefär har samma salthalt som blod- och luftvägarna. 9 av 36 inhalerade acetylcystein. 12 av 36, alltså en tredjedel ungefär, inhalerade pulmosym. Och då räknar vi ut att 25% kunde alltså inte inhalera hypertont koksalt alls. Och som du sa Ulrika, det handlar ju dels om att man kan bli lite obstruktiv. Alltså att man blir som astmatisk och sen att det retar luftvägarna kanske till att man får rethosta. Och
Då brukar man ju, som du sa också, kanske sänka salthalten till 3-4%. Eller ännu lägre. Och då undrar jag, får man liksom samma effekt utav hypertont om det liksom är lite lägre salthalt, kanske 3%? Alltså rent teoretiskt så kan man ju tänka så här att ju saltare det är, ju mer vätska rör det till sig och ju lättare är det att lossa på slemmet. Men om biverkningar överstiger effekten, alltså det säger man blir så himla trång i luftvägarna så man inte kommer ner till slemmet, då är ju biverkningarna mycket större än effekten. Så att, men jag tycker ofta att det kan fungera om man kan ha en bra slemlossande effekt även av 2-3%. Och ofta det kan också vara så att i vissa perioder så luftvägarnas status är ju inte alltid likadant. Det kan ju vara, det kan ju fungera bra under en period med väldigt mycket saltare och under en annan period att man då kör 2-3%. Så att man måste utvärdera ofta. Jag funderar på om det liksom på lång sikt inte kan leda till inflammation nere i lungorna. Alltså lite mer än bara den här ytliga retningen som en ständigt pågående inflammation och kanske mer slem. Ja, vi har ju inte kunnat se några kända inrapporterade biverkningar på detta, och dessutom är det så att så fort du slutar med hypertont så återgår ju det, så att det är ju ingenting som stannar kvar i luftvägsslemhinnan. Man måste ju alltid utvärdera effekten. För vissa dagar som jag sa så kanske man klarar 6% och andra dagar klarar man inte alls det. Och det är ju så att jag tror att det viktigaste är ju att det här, när vi blir väldigt täta så kan man klara av det om man sänker procenthalten. Men gör man inte det så får man sätta ut hypertont under en period. Eller kanske man inte ska använda det. Det är inget kontroversiellt i det. Det jag undrar är nu, Pulmocym. Där kan det ju också vara biverkningar, som vi såg var en tredjedel som inhalerade det. Och då är en känd biverkan är ju att man kan hosta blod. Och då kanske man sätter ut det, men jag har sett en del säga att de kan liksom inhalera Pulmocym ifall de gör det lite mindre ofta. Kan det vara en lösning? Absolut. Vi har ju den biverkan att en del får blodiga upphaussningar när man inhalerar Pulmocym, medan andra kan inhalera i åratal utan att inte få någon biverkan. Och har man väldigt god effekt av Pulmocym, att det är väldigt god slemlösande effekt, så brukar vi prova att man sätter ut under en period och sen så när luftvägarna mår kanske på ett lite annat sätt så sätter vi tillbaka in och ser om det fungerar då. En annan biverkan av Pulmocym då är att man kan bli väldigt hes och tappa rösten, och det kan ju vara lite tråkigt, men rösten kommer tillbaks, men man kan ha en period med heshet. En del har inte så mycket slem ännu, framförallt mindre barn. Ska de också inhalera hypertont koksalt och Pulmocym? Det är jättesvårt att ge allmänna råd, utan det får man ju såklart med sin behandlande sjukgymnast och läkare i samråd se. För det kan ju vara så att man inte känner av det där slemmet, så att om man då inhalerar hypertont så kanske det lossas slem som man annars inte hade känt av. Eller att slemmet sitter så segt så att om man inhalerar Pulmocym så har man en god effekt. Och de patienter då som trots att de har försökt med luftrörsvidgande och sänka salthalten och sådär, inte kan inhalera varken Pulmocym eller hypertont koksalt, vad inhalerar de då? De provar vi ofta isotont koksalt, alltså så här, det blir den saltheten som är samma som i kroppens vätska. Och det är många som tycker att det blir en bra befuktning, att de får den här dimman som de har nytta av under andningsgymnastiken. Men får det liksom det har väl inte lika mycket slemlösande effekt? Nej, inte riktigt lika mycket inte lika slem, det har ju inte den slemlösande, det klipper ju inte slemkedjorna som Pulmocym, och det har inte den slemlossande effekten, men det är många som tycker att det är effektivt. Ja. En del av oss som är lite äldre hade ju vanan att inhalera acetylcystein. Och en del har ju börjat återgå till att inhalera acetylcystein, antingen som ett komplement till Pulmocym, hypertont koksalt, eller för att ersätta de två inhalationsläkemedlen. Pulmocym och hypertont koksalt har ju onekligen en mer omedelbar och liksom kraftfull slemlösande effekt.
Det råder det inget tvivel om. Men acetylcystein är ju en antioxidant också och kan ha andra typer av verkningsmekanismer. Det sägs vara ett slemlösande läkemedel, och peroral acetylcystein vet man löser slemmet i tarmarna i alla fall. Och sen finns det lite studier också på att oral, alltså brustabletten med acetylcystein som man dricker kan ha effekt på även lungfunktionen. Och jag har även hittat en intressant studie som visar att inhalerad acetylcystein tycktes kunna ge betydligt bättre lungfunktion på lång sikt. Det tycks kunna bryta ner den här biofilmen runt Pseudomonas och Candida, som är 2 patogener som växer i våra lungor. Och kan man bryta ner den här biofilmen, då kan ju antibiotikan få bättre effekt. För den här biofilmen gör ju att de här patogenerna blir resistenta. Så min fråga efter allt detta är ju, skulle man kunna erbjuda patienter som vill komplettera eller ersätta de andra läkemedlen, inhalationsläkemedlen med acetylcystein? Ja, absolut. Jag skulle uppleva att vi har en väldigt pragmatisk inställning så att vi vad det gäller val av behandlingsmetoder och behandlingsmöjligheter och andningsgymnastiktekniker. Men det här är ju någonting som man gör i samråd med sin läkare och sitt team och tillsammans med sin sjukgymnast såklart. Men vad det gäller acetylcystein så är det ju så här att den samlade bedömningen från forskning och då erfarenhet av patienter och teamet när man slutade med det var att acetylcystein mest bara retade till hosta utan att slemmet förändrades. Och man har inte kunnat påvisa någon slemlösande effekt på människa. Men du har ju helt rätt i det här att man på en labbstudie på KOL-patienter, som dock är ett annat slags slem, att där kunde man se att slemmet förändrades. Och sen är det svårt att kommentera enskilda studier, för man har gjort en sån här stor studie, eller Cochrane-studie. Alltså det är när man gör i en databas, när man samlar all evidens inom ett område, och där kunde man inte se att det hade någon slemlösande effekt för CF. Ja, det måste vara placebokontrollerat och det finns många studier är för svaga, anses ju för svaga enligt den här Cochrane-sammanställningarna. Så att, jag tror att det är nästan omöjligt att veta vilket inhalationsläkemedel är bäst, och jag tror inte ens att det skulle kunna finnas ett universellt svar på det, med att det är säkert väldigt individuellt. Men jag håller med dig. Jag tror inte att det finns ett läkemedel som är bättre än det andra, eftersom att CF ser så extremt olika ut och luftvägarnas status ser ju jätteolika ut. Och bara för en individ så kan det ju under en period fungera att inhalera någonting, en annan period fungerar det inte alls. Och när man ska göra studier på CF så utvärderar man ju alltid ett helt behandlingspaket. Alltså det är väldigt svårt att plocka ut någonting enskilt när man faktiskt när man utvärderar allt i själva paketet. Det är ju inte bara inhalationer, det är nutrition och det är ju vilket fysiskt status man är i och hur att det är psykosociala och så vidare. Så att det är jättesvårt med studier. Jag håller med dig. Då undrar jag, i vilken ordning bör man inhalera de olika inhalationsläkemedlen? Pulmosym är det så att man vet inte riktigt halveringstiden. Man har inte kunnat fastställa det. Det vill säga man vet inte hur lång tid det tar innan det är ute i kroppen. Så därför har man rekommenderat det att man kör pulmosym. Om man kör andningsgymnastik, inhalation och andningsgymnastik på morgonen. Och sen när man är så ren som möjligt så inhalerar man pulmosym. Och då tänker man sig att man har effekten, kommer efter 4-6 timmar, kanske till sitt nästa andningsgympapass. Så då kan man kanske få loss det här slemmet, eller att det blir lite lösare, det som man inte fick upp på morgonen. Och det är en del som använder det på kvällen efter sin kvällsbehandling för att få effekt på morgonen. Så att där är också någonting som man får utvärdera tillsammans med sin sjukgymnast när man anser sig att man har bäst effekt och när man behöver den bästa effekten. Så har vi det här med hur vi genomför själva inhalationerna, och
andningsteknikerna. Ska vi sitta upprätt eller ska vi ligga i olika positioner? När vi diskuterade i forumet så var det som sagt väldigt olika. Och sen läste jag en artikel där de visade att om man inhalerar i olika positioner, liggande på sidan och på rygg och så vidare, då fick liksom inhalationsvätskan bättre distribution, så att den liksom, kom ut i lungorna bättre. Kan du rätta ut den här frågetecknen? Ja, men du har helt rätt i det. Där man sätter många studier, vad du tänker på nu, det är regional ventilation. För det är så att när man andas vanliga andetag så går mest ny luft ner till de basala delarna av lungorna och minst luft hit upp. Lägger man sig på sidan så får man ju då mer luft. Det är de övre delarna, och eftersom vid CF så har man oftast mest skador i de apikala delarna. Så då kan det vara en vinst att man lägger sig ner, för då får man ju lite mer ny luft till de övre delarna. Men sen så beror det är också någonting då, som jag säger hela tiden, att det är någonting då som man får utvärdera med sin sjukgymnast. Och det beror kanske också lite grann på vilket inhalationsläkemedel man ordinerar. Till exempel om man ordinerar inhalationsantibiotika så kanske det har större vikt att man ligger på sidan än om man bara kör bronkvidgande. Och nu ska vi få se en inspelad föreläsning av Ulrika där hon förklarar grunderna och tankarna bakom andningsgymnastiken. Varför tjatar vi så himla mycket om vi ska ha en daglig rutin för andningsgymnastik? Jo, det är för att vi vill kompensera för att flimmerhåren vid CF, de jobbar lite sämre, lite trögare. Och sen vill vi ventilera alla delar av lungorna. Och på det sättet kan vi då lösgöra slem och slempluggar. Och då kan vi också undvika syrefattiga miljöer. Jag brukar tänka så här att luften är lite lat som vi, så att när man tar ett helt vanligt andetag, då väljer luften att gå till de delar av luftvägarna där det inte finns något motstånd, inget slem och ingen slemhinnesvullnad. Och om vi då inte får med, om inte vi får någon luftväxling, så får vi en avstängd luftväg. Och det kallas för trapped gas. Alltså det är luft som inte deltar i själva ventilationen. Och för den står kvar så brukar vi kalla det för en mikroatlektas, en icke luftfylld luftväg. Och där kan det bli infektionshärdar. Och sen ser det mera om det här då kvarstår under längre tid och vi inte kan komma åt detta, då kan vi få permanenta skador i luftvägarna. Och det är det vi kallar för atelektaser, cystor och bronkektasier. Och det här vill ju vi då såklart förebygga med vår dagliga rutin. Och då så brukar vi säga så att vi schematiskt så delar vi in den slemmobiliserande delen i 4 steg. Och de verktyg då som vi jobbar med, det är lungvolymer, det är hur fort vi andas och samt den här effekten som jag pratade om innan, att man har som tyngdkraften har på den regionala ventilationen. Och vilken teknik som man använder beror på massor av olika faktorer. Här har vi listat några faktorer som kan ha betydelse för när man lägger upp själva behandlingspaketet. Och det är självfallet, om man är 6 månader så har man ju inte samma behandling som om man är 33 år. Men vad som är viktigt är att vår behandling bygger på lungfysiologiska behandlingsprinciper. Och vi har alltså ingen standardbehandling, men vi har standardiserade principer så vi vet vad vi vill komma åt lungfysiologiskt. Och då som jag sa, steg 1, för att kunna komma åt slemmet så måste vi ta djupare andetag. Det vill säga att vi får in luft bakom slemmet. Och det kan vi antingen göra då med djupa inandningar, vi kan göra det med fysisk träning och vi kan också använda PEP. Och många av er patienter är ordinerade PEP och man kan använda motstånd på jättemånga olika sätt. Men i detta fallet då så är tanken att man då ska tanka luft. För att om man då tänker att man andas ut mot ett motstånd så hinner man inte andas ut all luft innan man tar nästa andetag. Alltså ni tänker att man tankar luft och är det då väldigt igenfyllda luftvägar så kan man då vidga dem och så kan man få luft in bakom slemmet och sen kan man använda andra tekniker då att lossa på slemmet.
Och den här tekniken då, den är utvecklad i Danmark, och vad man ofta glömmer det är att tekniken är utvecklad alltid. Alltså när man fått in luft bakom slemmen så ska man kombinera det med huff och hosta. Och en annan sak som jag bara vill poängtera, att PEP är ett flödesberoende motstånd. Och det är viktigt att man vet vad man är ute efter, för att man kan sätta en mask och så andas man helt vanliga andetag. Och det händer ingenting. Utan i detta fall så vill vi faktiskt öka andetagsvolymen så att vi öppnar upp igenklubbade luftvägar. Sen har vi då fysisk aktivitet och träning. Den här tekniken då som utvecklades i Sverige här i början på 80-talet, och den har exakt samma lungfysiologiska tanke som med PEP. Det vill säga att när vi kör flåsträning så tar vi djupare andetag. Vi kommer alltså att öppna upp avstängda luftvägar. Och då om ni ser här att när man andas så här normalt, när man då kör fysisk träning så lägger man sig lite högre upp så att man kommer upp här temporärt. Och det kan man då sen använda i kombination med huff och hosta. Och om man då kör fysisk träning som en del av sin andningsgymnastik så får man ju in alla positiva delar direkt. Så det är oerhört tidseffektivt och man får jättemycket gratis. Men för en del patienter fungerar inte detta som en bra slemmobiliserande del av behandlingen. Och de patienterna då kör man fysisk träning som ett komplement. Och det är ju dessutom väldigt svårt kanske att köra 2 fyspass om dagen 7 dagar i veckan. Men när vi då har fått in luft bakom slemmet, alltså när vi antingen med djupa inandningar, PEP eller med fysisk träning, så måste vi då hitta tekniker där vi då kan lossa och mobilisera slemmet. Därför det här slemmet som sitter väldigt centralt, där vi har hostreceptorer, det kommer vi spontant få tag på. Men vi vill komma åt det här slemmet som sitter perifert. Och då måste vi jobba på något sätt med det. Och då huffing är ett begrepp som ni alla känner till. Det är en forcerad utandning som ger en kompression av luftvägarna. Och slem dras med av den turbulens som uppstår av den ökande hastigheten i luftflödet. Och det slem som sitter ovanför, det gör att det kommer så centralt att vi sen kan hosta upp det. Och det är viktigt då som jag pratade om att det är inte bara det här slemmet vi vill komma åt, utan det är det här slemmet som sitter långt ner. Det är att vi lär oss att man huffar vid olika lungvolymer och vid olika mycket kraft. Och då brukar vi, när vi lär barnen, så brukar vi prata om de här små mygghuffarna då i relation till de här stora elefanthuffarna. Och om huff inte är effektivt, framförallt då om man har väldigt hyperreaktiva luftvägar eller om luftvägarna ofta bara kollapsar när man kör huffar, så är autogen dränage en annan teknik. Och tekniken utvecklades i Belgien i slutet på 70-talet och den är synnerligen effektiv och skonsam för luftvägarna. Men den kan vara lite svår att lära. Och den går egentligen ut på att man andas genom slemmet vid olika lungvolymer och med olika stora utandningsflöden. Tanken är då att man med suckliknande andetag andas ner mot sin aktuella residualvolym för att sedan aktivera sina bukmuskler lite. Och sen så ökar man även sitt utandningsflöde lite, och det gäller att man hittar lagom nivåer så att man för lågt flöde lossar ingen slem och för högt bara kollapsar luftvägarna. Och den renodlade tekniken är egentligen att man andas upp sitt slem på olika nivåer och sen så harklar man upp det. Det är väldigt få som gör renodlad teknik, utan de flesta väljer att göra en modifierad form. Ett annat sätt att lossa på slem, det är vad man kallar för högtryckspepp. Och det lite luriga med den här tekniken, det är då att vi använder exakt samma hjälpmedel som med peppmask. Men nu använder vi motsvarande på motsatt sätt. Man andas alltså, istället för att man tankar luft, så ska vi nu sänka lungvolymerna ner till vår residualvolym. Och metoden bygger på att man med rätt utandningsmotstånd motverkar kollaps i de små luftvägarna genom att med ett långsammare utandningsflöde som man får när man lägger ett motstånd på utandning, det går inte lika fort att andas ut luften. Så tekniken är utvecklad så att man börjar vid sin TLC, sätter man masken på, så andas man ut allt vad man kan ner till sin residualvolym. Och sen så brukar man få lite småhoster där, och där sen kan man då kanske med en lite större huff få upp slemmet.
Väldigt många gör också modifierade former av högtryckspepp eftersom att man ofta kan få lite lock i öronen när man kör den renodlat. Utan då gör man så att man sätter masken på under utandningscykeln för att slippa det höga trycket i öronen. En annan metod som en del använder kallas för oscillerande pepp. Och här kan ni se 3 olika verktyg för att åstadkomma det här oscilleringen. Och det är flutter, aerobica och a cappella. Och det är man kan inte säga att det ena verktyget är bättre än det andra, utan det kan bero på att en period så kanske det funkar jättebra med flutter, en annan så kanske jag hellre vill ha a cappella. Och det är ett intermittent motstånd som ger möjlighet att andas ut den här instängda luften och på så sätt lossa slemmet. Och även här då så sänker jag min FSC-nivå, alltså jag ska komma ner mot residualvolym. Och då tror man att framförallt de små andetagen i slutet är väldigt värdefulla. Och sen då när vi har lossat på slemmet som sitter långt perifert, då vill vi ju då få upp det så högt så vi kommer till hostreceptorerna så vi kan hosta upp det. Och då kan man då antingen köra AD på mellannivå, huffar, kontrollerad hosta, kanske i samband när man har kört en högtryckspepp eller oscillerande pepp. Och här är bara ett exempel på en patient som när han kör en andningsgymnastikcykel. Då inhalerar han och sen så kör han pepp för att få luft bakom slemmet och sen så i detta fallet så använder han flutter då för att lossa på lite instängd luft och sen går han tillbaka till inhalation och kör lite haffar vid olika volymer innan han får slemmet så högt så han kan hosta upp det. Och sen skulle jag vilja avsluta med att säga att oavsett vilken teknik man använder så är hostkontroll superduperviktigt. Vi försöker hjälpa patienterna att vi tillsammans hittar metoder så att man kan bli kapten över hostan, inte motsatta. Att det inte är så att det är hostan som ska stoppa en under alla sociala sammanhang, utan att man lär sig att man använder de produktiva hosterna men att man lär sig stoppa de som är helt ineffektiva. Tack Ulrika. Det här med AD-andning, gör man det liksom medan man inhalerar eller efter att man har inhalerat? Eller liksom mittemellan? De flesta väljer att göra det under tiden. Alltså om inte annat för att det är ett väldigt bra sätt att förkorta tiden. Vi ska ju vara så tidseffektiva som möjligt. Men det är också så att då får man in den här dimman i munnen. Att man formar ett oljud så att man håller sig öppen centralt. Så att jag skulle säga att de flesta använder nog det under inhalation. Och då får man också en liten befuktning av luftvägarna så blir det inte lika lätt irriterande. Och jag tänker att kör man den här AD-andningen superambitiöst från första början, alltså att man verkligen försöker komma superlångt ner, eller kör man en lite light-variant i början, för jag kan uppleva att jag behöver inhalera ett tag innan det ens finns något slem som kan lossna. Det här du tar upp nu är ett jättebra exempel på varför sjukgymnaster är viktiga. Därför det är ju någonting som att man tillsammans med sin sjukgymnast så provar man ut ett lämpligt upplägg. För det går ju aldrig att säga generellt hur man ska liksom köra sin AD-andning, utan det är ju någonting man gör tillsammans alltså vid upplägget. Precis. För om det inte lossnar någon slem så det kan vara en poäng kanske att inhalera en stund innan man... Absolut. Så man kanske behöver göra en metod på morgonen som inte alls funkar på kvällen. Eller en metod funkar jättebra på våren och någon annan funkar mycket, mycket bättre på hösten av olika anledningar. Så att det här med utvärdering. Och att vi verkligen individanpassar utifrån varje unik situation.
Alltså om man använder fysisk träning som en del av andningsgymnastiken, då kan det bli lite kul, för då kan man ju liksom göra upp massa olika program och med bra musik och så. Men om man väljer andra metoder där man har fysisk aktivitet som ett komplement, då skulle jag säga att det är ju jättesvårt att göra det roligt. Jag tänker så här, att en maximal behandling är inte en optimal behandling. Det vill säga att tillsammans med sin sjukgymnast så måste man göra det så tidseffektivt som möjligt. Att man sätter upp ramar. Att man får bara göra det. Även om det inte har hänt någonting efter 45 minuter så släpper man det. För till sist så är det så att man bara retar luftvägen om man inte får något resultat. Och sen så tror jag egentligen att ni själva är mycket bättre på att berätta för varandra olika tips. Jag vet att en del ser på tv, ser på lite såpoperor och sånt. Men det är också lätt då att man under den tiden så plötsligt glömmer man av vad man håller på med. En del lyssnar på radio, men alltså det är ett arbete. Så jag tror mer på att försöka koncentrera det och göra det så tidseffektivt som möjligt och sen så lägga undan det. Alltså vi gör det ju egentligen därför att vi vill ju ha den här, som jag pratade om, den här rörligheten i bröstkorgen. Det vill säga att vi måste få med oss bröstkorgen i en utandningsrörelse för att vi ska komma ner så vi kan lossa på det här slemmet som sitter väldigt långt ut i luftvägsträdet. Och då så försöker vi hjälpa er med pressa, låter ju lite dramatiskt, men ibland blir det ju så, om ni är väldigt stela i bröstkorgen så blir det lite lätt så att vi försöker få liksom lite forcera med oss bröstkorgen så att vi får den ner till där vi har slemmet. Sen är det också så att vi använder ju händerna lite grann så att vi känner vad som händer inuti här. Jag upplever att det är många patienter som tycker att det är ganska ett skönt stöd. Att de själva känner när de får med sig bröstkorgen. Så att det är så lätt nämligen att man sitter och gör sin andningsgymnastik så här och det händer faktiskt ingenting. Diskus är ju en liten apparat som innebär att man får i sig bronchvidgande via pulver och det tar ju 30 sekunder. Så eftersom att vi jobbar ju stenhårt med att vi ska bli så tidseffektiva som möjligt, vi ska korta ner tiden så mycket som möjligt. Så om luftvägarna klarar av att köra bronchvidgande via en diskus så kan vi korta tiden. Men för vissa funkar inte det och då får de köra det via nebulosering. Ja, det beror lite gärna på vad du inhalerar för någonting. Bronchvidgande brukar man få maxeffekt efter kanske 5-10 minuter. Hypertont, det här slemlossande medicinen, den får man ju omedelbar effekt utav eftersom att man drar i sig massa salt ner i luftvägsträdet. Och pulmosym som vi pratade om innan, där har vi lite svårt att veta hur lång tid när effekten kommer. Men vi tänker oss oftast 4-6 timmar när vi gör upp behandlingen. De flesta av er kör inhalation tillsammans med slemlossande behandling, alltså sin andningsgymnastik. Och då, jag antar att det är det du funderar på när efter andningsgympa ska man göra sin spirometri. Och då har en kollega till oss i Stockholm gjort en studie på detta där hon kunde se att bäst effekt efter inhalation och andningsgymnastik hade man som vuxen efter man vilade 30 minuter, men däremot på barnen kunde man göra en spirometri direkt efter sin behandling för bäst effekt. Absolut, det är ju det som är problemet. Då säger jag att vi måste sätta upp ramar. Det är det att vi måste vara tidseffektiva. Vi måste hitta den bästa behandlingen på kortast möjliga tid. Och sen brukar jag säga att mer än 45-50 minuter, en timme, man orkar inte hålla koncentrationen uppe. Dessutom så blir ju andningsgymnastiken, det blir ju faktiskt lite irriterande för luftvägarna. Så att man måste sätta stopp.
här är ju jättesvårt, för att det är ju så här att andningsgymnastiken är ju ett arbete, så det kostar ju energi. Men man kan ju till exempel, som jag pratade om innan då, att man sätter in non-invasiv ventilation, det vill säga att man kan, och den kan man då använda så att man vilar i mellan, när man har kört en hostomgång så kan man då vila masken lite så att man orkar med fler omgångar. Det kan också vara så att man kör non-invasiv ventilation som PEP. Där får man också lite avlastning. Sen är det också lite grann sådär att om man har en hyfsad grundkondition så kommer man klara av sin andningsgymnastik bättre. Så återigen, utvärdera med sin sjukgymnast och använd din sjukgymnast för att få hjälp med de här problemen. Tack Ulrika, och tack till er som har tittat.